segerresultatet ska skrivas till 89-16. Eller om... Är du klar med honom nu? Ja. Högt går spjutet. Och det går långt! Vette! Storstryka fingrarna igen. Det är deras gren, byt kanal. Vadå deras gren? Ja, det är ju så. Jamaica, sprint, Kenya, långdistans, Finland och spjut. Så är det, byt. Kajsa har rätt. Bara Sverige har ingen. Vad snackar du om? Tre steg, häcklöpning, höjdhopp, sprint. Ja. Kajsa och Stefan hoppar. Christian studsar och Sanna skuttar, men vi har ingen svensk gren. Ett av de absolut bästa resultaten. Att ett land specialiserar sig på en grengenre är konceptet för att lyckas i friidrotten. Hitta en gren som folket har naturlig talang i, som ligger i generna. Men inte i Sverige. För i Sverige är vi allätare. Ena dagen äter vi prosciutto och tittar på serie A. Andra dagen varmkorv och speedway. Nej, det måste ju vara mätt och belåten men tittar på det, eller hur? Vi hejar på alla. Så länge alla har roligt är vi glada. Så frågan är, finns det någon gren som är typisk svensk egentligen? Nummer ett. Grenen måste finnas i folksjälen. Nummer två. Det måste finnas några medalj i hopp. Och nummer tre, det måste finnas några nya talanger, nya generationer. Ja, men det här kommer ju gå ganska snabbt. Vi har ju nummer ett här, hoppgrenar, det är ju skitlätt. Där har vi den. Stefan Holm, Patrik Sjöberg, Christian Olsson. Och varför inte fröken världsrekord? Men det är fortfarande saknas talanger. Hoppgrenar, 55% svensk. Medel långdistans, här har vi ju. Här måste ju finnas något att plocka av. Gunder Hägg, Arne Andersson på 40-talet, de tog 17 världsrekord. Sen hade vi Gärderud, 76, 8-0-8-0-2, världsrekord och OS-guld. Kom in i matchen nu, Vabag. Kajsa. Kolla på gubben. Får mycket krimskrams. Det måste finnas i folksjälen. Medel långdistans. 40% svensk. Jag har bara kast kvar. Ricky Brorsan finns ju i alla fall i folksjälen. Ska det vara så svårt? Hallå? Stopp. Vänta här nu lite. Kan du ta min mobil? Så tar du och kastar iväg den precis allt du kan. Okej? Okay? Ta den. Ta mobilen där. Så. Vadå, nu? Ja, nu. Jag har inte hela dagen på mig. Snurra runt bara och så sätter du i där. Dra runt med höften och så bara kastar du iväg den precis allt du kan. Jobba med armen, bålmusklerna, rubbet. Kom igen, fixa det. Kom igen, använd hela kroppen. Kasta bort. Hela kroppen måste jag vara med. Kom igen nu. Kom igen, jag har inte hela dagen på mig. Kom igen nu. Kom igen. Kasta. Nummer ett, enkelt och bra. Jamaica pizza. Va? Nummer 10. Svensk pizza, Babak special. Lite kast, lite hopp, lite spring och sen skjuts i ugnen. Vi är lite bra på allt. Mångkamp. Det är som jag brukar säga, friidrott. En piffig allkrydda i vardagen.